Ja, här har vi. Skutt. Det är ett hedersuppdrag, helt klart. För mig är det precis lika mycket värt att prata med vanliga människor som det är att prata med muppar. Men du kronprinsessan, när ska du gifta dig då? Blir det någon gång? Nej, det där ingår i det som jag kallar för den privata sfären. Jag vill komma på kronprinsessans bröllop. Får jag det, eller? Nej, det tror jag faktiskt inte skulle se så bra ut. Tycker kronprinsessan att vi dockor är mindre värda, eller? Nej, absolut inte. Självklart får du komma på mitt bröllop, skull. Får jag alltså komma, då blir det ett bröllop? Nej, men... Ärligt, ärligt. Kan vi ta en liten paus där? Ja. En paus? Du kan inte ställa... Ska vi ta en paus, Skurt? Absolut inte! Det är nu jag börjar komma igång med mina frågor. Inga Han maj. Vill tydligen inte Nej. Det. Nej, släpp mig! Jag tyckte det var jobbigt. Okay. Jag vet inte vem jag ska titta på. Titta på grodan eller... Ja, nej. Ja, men du ska ju... Ja, men du ska ju titta på mig! Ärligt talat. Kan vi ta en paus? Ja, men jag förstår inte varför du blir arg på mig. Men därför att du är dockan. Men vänta lite nu. Skurt är Skurt och jag är jag. Be om ursäkt. Jag vill inte. Be om ursäkt bara. Aldrig i livet. Men kan du... Han vill... Men vad gör du för någonting? Tack för idag.